Ja, det är spännande. Jag tänkte vi skulle gå vidare för någonting som jag vet, och det kanske har mycket med som vi pratade om från början där med Bernadottes synsätt på hälsa och gott leverne och så vidare. De blir ganska Ja, gamla, och eller hur, det har ju Karin? faktiskt kungen själv sagt att det finns i våra gener. Ja. Bernadotterna blir gamla. Både hans farfar och farfars far blev ju väldigt gamla som kungar. Så det får man nog räkna med vad gäller kungen också. Ska du berätta lite grann hur det ser ut nu då, Ja, de alltså, äldsta? vi pratar om gamla kungligheter, så är det ju så här att egentligen i veckan har man ju faktiskt haft sorg i kungahuset. För en av de äldsta Bernadotterna gick ju bort, och det var Oskis Bernadotte. Han blev 97 år, och vi kan väl se honom på bild här också. Han var ganska avlägsen släkting till kungafamiljen. Han var syssling till kungens pappa. Och Oskis pappa hette Carl Bernadotte, greve Carl Bernadotte. Men trots det här avståndet, att det var liksom syssling till kungens pappa, så höll faktiskt Oskis och kungafamiljen tät kontakt. Oskis bodde ute på Frötuna utanför Uppsala, och jag vet att kungen ofta åkte dit faktiskt för att träffa honom. Och jag vet Viktigt att känna sina band lite granna. Och när kungen blev kung som väldigt ung, så behövde han allt stöd han kunde få ifrån äldre släktingar. Och jag vet också att han har varit betydelsefull för Madeleine också, prinsessa Madeleine och hennes namnval. Det Nej, du finns tänker på så. Victoria nu. Ja, förlåt. Prinsessa ja. Victoria. Han var jättevärdefull för prinsessa Victoria. För det är så att lilla prins Oscar är ju uppdöpt efter Oskis Bernadotte. Och de här två, den gamla Bernadotten och den lilla nyfödda unga Bernadotten, hann ju faktiskt också träffas. En fest som kungen höll för familjen på Stockholms slott. Och då träffades Oskis och Oscar, den unga och den gamla. Lite gulligt. Men jag vet att det finns en nu levande också som är riktigt Den till åren allra kommen. äldsta i familjen Bernadotte som lever är ju Dagmar von Arbin. Och hon är syster till Oskis som nu gick bort. Och här ser vi en bild på henne Ja, också där. precis. Men Dagmar är fortfarande en krutgumma. Hon är med på barndop, och hon dyker upp på alla typer av familjesammankomster. Vet du, Karin? Tiden rinner iväg när vi har trevligt Vi och skulle pratar kunna om prata kungligheter mycket mer, eller hur? hela dagen skulle jag Ja. vilja säga. Jag får tacka dig jättemycket för att du kom hit, Karin Lemmor, vår kungliga krönikör här på Expressen. Och så vill jag tacka er för att ni har tittat.